Ja, det här är alltså den första filmen i genetik, biologi. Den handlar om DNA, om gener och hur de styr hur vår kropp byggs upp. I den här bilden ryms all information som behövs för att bygga upp en människa. Hälften av anlagen kommer från pappan via spermien. Och den andra hälften av anlagen kommer från mamman och de finns i äggcellen. Men vad är då ett anlag för någonting? Jo, allting sitter i cellkärnan, i varje cell i din kropp. Alltså i varje cellkärna så finns all information om hela kroppen. Så alltså i en cell, i fingrets hud till exempel, så finns information om hela kroppen och inte bara om fingret. Och vad är det som finns i cellkärnan då? Jo, det är en 2 meter lång molekyl som vi kallar för DNA-spiralen. Den är ihoprullad så att den kan få plats i cellkärnan, men den är alltså sammanlagt 2 meter lång. Och den ser ut så här alltså, en vriden spiral, en dubbelspiral. Och innan jag förklarar hur den styr vår kropp och hur vår kropp ser ut och hur den byggs upp, så ska vi kolla på hur den här DNA-molekylen, DNA-spiralen, är uppbyggd. Varje trappsteg i den här spiralen är uppbyggd av 4 så kallade kvävebaser. De förkortas A, T, C och G. Det står för adenin, thymin, cytosin och guanin och är små molekyler som vi ska kika på lite senare. De passar ihop i par. A passar endast ihop med T och C passar endast ihop med G. På det här sättet som de sitter ihop så kallas de för baspar. Så att om spiralens ena sida består av till exempel G, A, C och G, så kan spiralens andra sida på motsvarande sida alltså bara bestå av C, T, G och C. För det är så de passar ihop. Och som jag sa innan så är alltså DNA-spiralen 2 meter lång. Och väldigt, väldigt tunn då. Och vet du hur många sådana här steg, alltså hur många baspar som det finns på hela DNA-spiralen? Jo, det är 3 miljarder baspar. 3 miljarder baspar. Och det är ordningsföljden på de här basparen som avgör hur en människa byggs upp. Och så här ser alltså en bit av DNA-molekylen ut. Och vi ser då att den består såklart av atomer. Och i mitten ser vi då 2 stycken baspar. A, T och C, G. Och de basparen består ju såklart också av molekyler. Och här ser vi hur de ser ut. Och de T alltså kan bara binda till A. Och C kan bara binda till G på det här sättet. Och det är en ren kemisk bindning. Och innan jag förklarar hur DNA kan bygga upp vår kropp, så måste du veta någonting om proteiner. Det första du måste veta är att vår kropp är uppbyggd av proteiner och det finns massor av olika sorter. Det finns hudprotein, hårprotein, muskelprotein, enzymprotein och så vidare. Proteiner, det är ganska så stora molekyler. Och den andra saken som du måste veta om proteiner, det är att de är uppbyggda av aminosyror. Det finns 20 aminosyror. 12 av dem kan vi bygga själva, men 8 av dem måste vi få in via födan. De kallas för essentiella, alltså livsnödvändiga. Med hjälp av de här 20 aminosyrorna kan man kombinera ihop massor av olika proteiner. Och de här proteinerna ska sättas ihop någonstans i kroppen. Och var sker det? Jo, de här aminosyrorna sätts ihop till proteiner i proteinfabrikerna som kallas för ribosomer. Det finns i varje cell. Och det som styr hur det ska gå till, jo, det sitter i kärnan. Och vad är ritningen för det här proteinbygget? Jo, det är DNA-molekylen.
Och det är alltså ordningsföljden på de här kvävebaserna som avgör hur proteinerna ska sättas ihop. Och det ska vi titta på nu. Hur proteinerna sätts ihop, det kallas för proteinsyntes, alltså ihopsättning av proteiner. Och nu är vi inne i cellkärnan där DNA finns. Det första som sker är att den här dubbelspiralen klipps upp i sina två halvor. Det andra som sker är att när den här DNA-spiralen är uppklippt och öppen så byggs en kopia av den ena sidan av spiralen här. Och den kopian kallas för mRNA. Jag ska förklara strax varför. Och den här kopian, den här mRNA, den lämnar nu cellkärnan och åker bort till ribosomerna som är strax utanför kärnan. Det är fortfarande inne i cellen. Den lämnar kärnan och åker ut till ribosomerna där den kommer med ett meddelande om hur DNA vill att proteinerna ska byggas upp. Det är därför den heter mRNA, där M står för messenger. Alltså det är en budbärare som kommer med informationen, med ett meddelande. Det fjärde steget är att hämta aminosyrorna för att koppla ihop dem till att bygga ihop ett protein. Och då behövs det en liten rackare som heter tRNA. Och det kallas för transfer RNA. De ska alltså överföra aminosyrorna och lägga dem på rätt plats så att de kan bygga upp ett protein. Och det är de här små, de består av tre kvävebaser här som vi ser på bilden. CGG eller GGG eller GGC. Det kan vara vilken kombination som helst. Och på toppen av den här tRNA så kan en aminosyra fästa. Och varje enskild tRNA kan bara lyfta med sig en speciell av de här 20 olika aminosyrorna. Och eftersom benen på tRNA här består av kvävebaser som bara passar på en annan speciell kvävebas, så kan en specifik aminosyra bara sitta på ett enda ställe på den här mallen. Och det ska vi se på nästa bild. Och här ser vi att till exempel en tRNA som har kvävebaserna GGC, den kan bara passa på ett ställe på mallen där det står CCG. Och GGG kan bara passa på ställe där det står CCC och så vidare. Det gäller A och T också förstås. Och längst ner det här blåa långa bandet, det är alltså den här mallen, den här mRNA, som nu har kommit till ribosomen där proteinerna ska byggas. Nu ligger den där och väntar och en efter en så kommer tRNA och de bara flödar omkring och de kan bara fastna på ett enda ställe. Klick säger det och så ligger de aminosyrorna i rätt ordning. Och när de är på plats, då sätts de ihop och ett protein är färdigbildat. Och nu kan det här proteinet lämna cellen och kan bygga upp en, till exempel om det här är i huden i fingret som vi pratade om innan, så kan det här då bygga upp ny hud i till exempel ett sår. Så håller på att bygga upp så mycket som det behövs på det stället. Och eftersom alla människor består av en unik kombination av kvävebaser, 3 miljarder olika, då förstår vi att alla byggs ju upp på ett helt unikt sätt. Enligt den här proteinsyntesen. Men det finns ju såklart gränser för hur många variationer det kan vara. Det måste, för att bygga näsa istället för en snabel på dig, så måste det vara en viss kombination för att det ska bli en näsa. Men inom näsbygget så kan det vara massor med olika variationer. Därför vi alla ser olika ut. Och här tror jag att du kan börja fatta hur man kan genmanipulera. Alltså att ändra på ordningen i DNA som kan ge ett nytt utseende eller nya egenskaper. Men det kommer vi till i nästa film, i del 2. Nu finns det alltså två begrepp som du måste ha koll på. Det är DNA och det är gener. De används lite likartat, men de är olika saker. DNA, det är alltså hela den här långa spiralen, en DNA-spiral, alltså en DNA-molekyl. Den är ungefär 2 meter lång, består av massor med olika baspar. Gener däremot, jo, en gen, det är en bit av DNA som kroppen gör en kopia på och som får bygga upp ett protein. Det betyder alltså att vi har massa olika gener för olika delar av kroppen när dess protein ska bygga upp. Så en gen är alltså en bit av en DNA. Och DNA, det är hela den långa kompletta.
Det här var alltså slut på del 1 här på genetiken. Del 2 kommer handla om kromosomer, om arvsanlag, ärftlighet och om genmanipulation. Vi ses då. Adjö.